Startpilen har satts i rörelse, det är klart för start. Lopp 3, V43, lunchdubbeln 2. Ahlsells Åby Invitational 2015. Här föreligger inga programförändringar. Vi har 10 stycken legender samlade bakom startpilen. De kommer här och har cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet. De är iväg snabb ut mitt i banan. Nummer 5, Oscar Ribb, som tar sig förbi 2 Crazy Foot Mambo till ledningen. Galopp 6, Prins Cobol. Framåt via tredje spår, favoriten 7, Skelino Louis, som är på väg fram. Först i andra spår, mellan hästar finns 4, Tack We. Nummer 4, Tack We, framåt först i andra spår. Kommer upp utvändigt, ledande 5, Oscar Ribb. När vi går ur den första svängen, fortsatt i tredje, 7, Skelino Louis. Nummer 7, Skelino Louis, fortsätter nu först i andra spår på väg för att försöka ta över ledningen när vi passerar 500 meter på 09,8. 7, Skelino Louis och Erik Adelsson nu i ledningen, följd av 5, Oscar Ribb, Örjan Kihlström. Där bakom på innerspår 2, Crazy Foot Mambo, Olle Elfstrand. Först i andra spår en bit ner, Torbjörn Jansson bakom Tack We. Nummer 4 har bakom sig andra utvändigt Jorma Kontio, 3, Ritmo di Poggio. Tredje utvändigt i köen, det har Hans Eriksson med 10 snabba cash. Alla sist i andra spår, Per-Oleg Mittfjeld med 8 Flirting Beach. Fjärde invändigt har Lutfi Colgini och nummer 1 Vilda Tigen Jack. Alla sist på innerspår, Thomas Nilsson och 9 Mad Winner. Varvet på kilometertiden 12,4. Då avancerar Jorma Kontio inför slutrundan med 3 Ritmo di Poggio, tar positionen först i andra spår. I andra utvändigt till 4, Tack We. Tredje ut 10, snabba cash. Fjärde ut 8, Flirting Beach. På innerspår har vi i rygg på ledande 7, Skelina Lewis. Nummer 5, Oscar Ribb. Där bakom tredje invändigt 2, Crazy Foot Mambo. Fjärde invändigt för 1, Wilda Tigen Jack. Och sist på innerspår, nummer 9, Man Winner. Där har ni dem när vi går ut på den sista bortre i längdens ledning. Där framme 7, Skelino Louis. Erik Adelsson som kommer till 1500 och passerar på 12,7. Då provar nummer 10, snabba cash, Hans Eriksson via tredje spår. Mera bakom som tvåa i tredje spår, Per-Oleg Mittfjält och 8, Flirting Beach. Vi har dem i slutsvängen 400 meter från mål med 7, Skelino Louis i ledningen. 3, Ritmo di Poggio finns där utvändigt i rygg på ledaren 5, Oscar Ribb. Fortsatt i tredje spår 10, snabba cash. Längre ut provar nu i fjärde spår 8, Flirting Beach. De är väl samlade när vi kommer in för upplopp. Det är 200 meter kvar med 7, Skelino Louis i ledningen. 7, Skelino Louis, favoriten, provar att trycka. 5, Oscar Ribb kommer ner på stretchen längst in. 2, Crazy Foot Mambo. Men det är grepp för Erik Adelsson. Det är grepp för nummer 7, Skelino Louis. Favoriten fixade, Skelino Louis Adelsson vinner Ahlsell Invitational 2015. Skelino Louis. Jag tror och hoppas att hela gänget kommer att komma till vinnarstrecken för att vi ska få en trevlig start. Diskvalificerad nummer 8, Flirting Beach. Resultat, lopp 3, V43, lunchdubbeln 2, Ahlsells Åby Invitational 2015. Här segrade nummer 7, Skelino Louis och Erik Adelsson. 2 blev 5, Oscar Ribb, Örjan Kihlström. 3 blev nummer 2, Crazy Foot Mambo, Olle Elfstrand. Ordningsföljd 7-5-2. Segrande Skelino Louis är uppfödd i Italien, ägd av Lekeryd AB med fler. Tränad av Stig och Johansson från Solvalla, körd av Erik Adelsson. Vi hälsar kretsen kring Skelino Louis. Hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda.
som sagt var, Erik Adielsson har ännu inte, jag betonar ännu inte, vunnit Åbys stora pris. Men hans chans kommer definitivt. Han representerar Stig och Johansson, det är ju Stig H och Erik som är Ahlsells kuskar. Ett samarbete som för övrigt har varit sedan början på 2000-talet. Ett unikt samarbete tillsammans med Ahlsell som är ett företag som satsar på svensk travsport. Stig Hs vinnare då, kommer ni ihåg dem? Ja, det börjar med The Onion 1984, en oförglömlig seger. Legolas var slagen med minsta möjliga marginal. Det var två gånger Victor Rutilli på 2000-talet. Det var Queen L samma år som hon vann Prix d'Amérique och det var Utah Boulevard. Bäst i Åby stora pris, Åke Svanstedt, 7 segrar, 6 egna, en tränarseger. Det var då Jorma Kontio körde. Lämpligt nog alltså en Ahlsell-kusk på väg upp som vinnare utav Ahlsells Åby Invitational 2015. Ny kuskmatch, ny Ahlsell-match på onsdag på Solvalla i samband med jubileumspokalen. Och en tredje kuskmatch i samband med svensk derby. Vi kommer att få se derbyvinnarna mötas i en match. På väg upp i vinnarskicken, Ahlsells kusk Erik Adielsson. Vet inte hur sugen han är på den här klockan, Erik, för han har en turklocka som han har haft i många år och den vill han inte gärna byta, men nu kanske det är dags, va? Sen ser jag lite chockad ut, Erik, också, så undrar vad det är som gäller här. Först ska det tas bilder. Och för er som är nya och inte hört historien om Skellin och Lewis tidigare så är det här ett fyndköp. Och Erik Adielsson är själv delägare i den här killen som för den här segern fick 100 000 kronor. Han lämnar ifrån sig klockan där och blommorna. Hur törs han? En av de där är en av våra största grabbar, Erik Adielsson! Hur skönt var det där, Erik? Ja, det var ju såklart jätteskoj, men idag är jag nästan mållös. Alltså. Jag faktiskt börjar med att tacka Stig. Jag är otroligt glad att det är han som har haft honom i träning. För han hade lite problem, kanske framförallt som treåring. Men Stig hade is i magen och ja, han har verkligen gjort ett fantastiskt jobb med hästen tillsammans med Ninje som sköter honom, som ja, lägger ner varje ledig sekund. Så att jag är väldigt tacksam till både Stig och Ninje. När du köpte den här hästen och hittade honom, kunde du drömma om att det var den kvaliteten som han har visat de senaste starterna? Nej, det kunde jag inte drömma om även för 5 månader sedan. Jag har sagt det många gånger, men jag kan säga det igen. Jag är väldigt tacksam till Ken Ecke från Danmark som tipsade mig om hästen och att Johnny provkörde hästen och jag gick på hans ord. Jag köpte hästen osedd. Han har varit fin hela tiden, men jag har liksom aldrig riktigt köpt den där riktiga storheten, men då gick han här i april och galopperade bort en seger i försöken till Kungapokalen. Och sen de här senaste 3 starterna, han har varit så otroligt mycket bättre varje gång. Idag, jag sa till Jörgen efter mål, det är inte 3 gånger på ett år som jag lurar mig så mycket på klockan. Jag trodde jag körde 14-14,5 första varvet och så var det 12-12,5. Och även sista biten, jag kunde nästan inte köra långsammare idag. Jag är mållös av hans utveckling. Han har varit otroligt fin alltså. Det är alltså en blivande elithäst vi såg på banan nu. Det är så långt kvar dit alltså. Men det han har gjort de senaste 3 starterna och den utvecklingen. Det är sällan man får vara med om det faktiskt. Och dessutom man får vara med och äga en bit av svansen. Då är det ändå skojar. Du såg chockad ut när uppenbarligen delägare dök upp i vinnarskiken. Du vågar till och med lämna ifrån dig klockan här. Vilka är det som äger hästen tillsammans med dig? Det är Morgan som äger Claes Bock också och han äger merparten. Jag ägde hela hästen själv men sålde större delen till honom. Jag sa till honom lite skämtsamt efter förra loppet, så här bra hästar har aldrig köpt så billigt och jag tror jag kan stå kvar vid det. Men jag är väldigt, väldigt glad över att Morgan är med. Jag ser honom som en god vän. Är det dags att byta klockan nu, Erik? Ja, och kanske. Jag har en som jag är väldigt nöjd med, men jag är väldigt glad över den här också. Fantastiskt tävlingsdag, du är inte med i Åbys stora pris, men har ändå en rad fina hästar. Jag skyldig dig för publiken skulle fråga, vilken av dina V75-hästar är du mest sugen på?
Ja, jag tycker nog normalt sett Quid och Stadweiser och Julie är de som har bäst outsiderchans. Jag kör 3 på V75 idag. Ingen är superhet, men Stadweiser och Julie var fantastisk i Göteborg. Quid har stigande form, så att kanske de två först, och även tänker det i, jag tror det är andra avdelningen, om man garderar lite. Alla tre kan tänkas, men ingen är superchans. Vi måste gå in och bryta här. Vi ska ha en extra kort bilprovstart och vi ber alla ekipage som är på stora banan att lämna den under bilprovstarten. Och startbilen rullar om en minut. Extra bilprovstart, bilen rullar om en minut. Se upp för startbilen. Tack så mycket. Erik Adilsson, varm applåd får han till. Delägarna också naturligtvis. Gratulerar till segern i Ahlsells Åby Invitational 2015. Kom fram till vinnarskicken nu. Här är Oleg och här kommer Erik också skicka ut ett antal tröjor. Hur gick det där, Oleg? Vad säger svensken? Åt helvete. Ja, var det så enkelt? Ja, da, nej, da, men jag fick ett fint löp underveis här. Och, men han sträckte inte till idag och hade väl inte sin bästa dag. Sån här var det. Så är det. Kul att köra kustmatch i alla fall, Oleg. Jätteroligt att du ville komma. Steinlager. Ja, det glömmer vi aldrig. Ja, det glömmer vi aldrig. I hvert fall inte jag. 2004 Åby Stora, 2005 Elitloppet. Och han har lever och det bra. Precis som du, Oleg, va? Akkurat. Helt likt. Är ni med nu så kommer unika Åby Ahlsell Invitational tröjor ut till er. Varsågoda. Segreflering Ahlsell Åby Invitational 2015. Här kommer nummer 7 Skelino Lewis, tränad av Stig och Johansson, körd av Erik Adilsson. Och direkt efter segrefleringen blir den extra bilprovstarten. We'll